Hejsan allihopa då, Stefan Larsson, Elsomyndigheten heter jag. Och ja, man kan väl säga som så då, om jag har 10 minuter på mig, att den allra viktigaste punkten när det gäller status för Sambi då, det är ju att under första kvartalet nästa år så kommer vi att ha riktiga tjänster, skarpa tjänster i riktig skarp drift då. Det är liksom där vi står nu då, det är väldigt nära då. Och håller nuvarande planer så blir det också ganska tidigt under första kvartalet som det här kommer att ske då. Och om det är någon som inte vet så står ju Sambi då, alltså Samverkan för säkrare e-hälsa, men det är ju en identitets- och behörighetsfederation då inom just hälsa, vård och omsorg så att säga. Man kan väl också säga att 2014, alltså det går ju inte jättefort de här, så att säga, de här frågorna, att baxa dem framåt. Vi ska ju ta oss över de här tillitsnivåkraven på lite olika sätt. Det är både, ska vi säga, en slags organisatorisk förståelse för ett stort antal säkerhetsfrågor skulle jag väl vilja se det som. Och sen är det också tekniska anpassningar. Så att i den här branschen så har vi en liten utmaning att ta oss över de här kravnivåerna. Men det är ett arbete som jag tycker ändå 2014 har varit ett bra år, ett framgångsrikt år. Därför att det är många nya spelare som på något sätt har, jag ska säga att förståelsen för och accepten för de här frågorna har liksom cementerats allt mer, tycker jag att det känns som. Alltså, den e-hälsomyndighet som jag kommer ifrån hette ju förra året Apoteken Service och var ett statligt bolag då. Och vi har ju en ny ledning och en ny styrelse. Och det är samma sak där. Det har ju också varit en resa att få de personerna att förstå vad det här handlar om. För det har ganska vittomfattande konsekvenser för hur vi måste agera, så att säga. Vi måste vidta en hel del förändringar då i våra tjänster och våra system. Men okej, status i övrigt då tänkte jag, och sen kan man väl säga så här, det har varit väldigt mycket aktivitet också i kring den testbädd och i kring de pilotorganisationer som är med och jobbar mot ett medlemskap. Så det är rätt mycket som har skett då under 2014. Och jag tänkte ge den här statusrapporteringen egentligen inom de här 5 områdena då, lite kort. Och den här första tjänsten då som är tänkt att vara uppe i första kvartalet, det är just den här beställningsportalen då, som är en tjänst från Stockholms läns landsting. En tjänst som då ska nyttjas av alla kommunerna i Stockholms län. Och då, därför så pågår det, man kan säga att Stockholms läns landsting har ju ett projekt som har haft under stora delar eller kanske hela det här året för att, så att säga, federationsanpassa den här och ytterligare en tjänst. Och sen så har man ju jobbat med sin IDP också då. Och Stockholms stad är en av de här organisationer som ingår också då i pilotsammanhang för att kunna nyttja den här tjänsten då till att börja med. Och den här tjänsten finns i Sambis testbädd och SLLs IDP finns där och Stockholms stad har också någon testmiljö så att man är uppe och testar det här då, så att säga. Och sen så har vi ju SITS då som nyttjas väldigt utbrett inom hälsa, vård och omsorg då. Och där har man ju också då, ja, där har man gjort ganska mycket saker under det här året. Och den här accepten och förståelsen för de här frågorna, precis som hos e-hälsomyndigheten, så känns det att den har stärkts ytterligare, så att säga, där borta då. Och de är väl, nu kommer de att prata lite senare här då, men de är väl inne i ett slutskede av att skicka in en ansökan till svensk, eller till e-legitimationsnämnden då, för att ansöka om att bli utfärdare av svensk e-legitimation. Den här testbädden nämnde jag då. Där har, ja, vi har väl en 5-6 IDP:er inne där idag och någon SP finns där också då, så att säga, bland annat då den här riktiga beställningsportalen. Och jag räknade efter igår och såg att vi har haft 7 möten i den här pilot- och testbäddsgruppen med massa IDP. Det har varit ett 20-tal personer som har träffats, inte alla varje gång kanske, men under egentligen hela året här. Och det har varit rätt mycket, eller jag skulle säga väldigt mycket engagemang, och det här har skett under Staffans ledning då på ett väldigt bra sätt. Det har varit en väldig hjälp för oss, för det är precis som Leif var inne på, alltså det kanske är delvis en hyfsad komplexitet inom vård och omsorg. Alltså vi har kommuner å ena sidan, landsting och sen ett antal myndigheter och privata aktörer och alltihop det där. Och vi blir lätt nervösa i de här frågorna. Så att det tar av det skälet kanske också lite tid. Vi behöver förstå de här grejerna då. Både på teknik och någon slags managementnivå egentligen. Och det här med pilotperiod, det handlar egentligen om att
vi skulle under en ungefär 6 månaders period som varar in i, eller kanske till och med under hela Q1 nästa år, att vi från alltså Zambi-projektets sida då jobbar lite mer aktivt med oss, de här organisationerna i den här punktlistan, för att vi ska liksom kravla oss över den här ribban då. Så att, och sen när det gäller tillitsgranskning då, alltså de här 8 organisationerna har skickat in en tillitsdeklaration som de har fyllt i själva så att säga, som är liksom en viktig del då av en ansökan om medlemskap. Och de befinner sig egentligen i olika skeden av att vara klara, men de flesta är väl i någon slags slutskede då. Och vi kan väl säga så här att i Zambi då så finns det en granskningsgrupp med 3 stycken i övrigt oberoende granskare. Och vi har granskningsmall, dokumentation och lite sådana här saker. Och har granskningsmöten ute med de här organisationerna då. Jag ska inte gå in på några detaljer här, men jag vet att Danderyd, som ju är en ganska liten kommun, har imponerat stort på den här granskningsgruppen ändå. Man har gjort väldigt mycket under det här året och har väl några mindre frågor kvar, vad jag förstår, kopplat till LIS-kraven bland annat då. E-hälsomyndigheten, där har vi försökt vara lite listiga då. Vi har ju ett stort antal tjänster ut mot vård- och apoteksaktörer. Några webbapplikationer, men de flesta är webbservicebaserade tjänster då. Och vi har för de här webbapplikationerna då en säkerhetsplattform som vi lanserade någonstans runt påsk i år då. Och de tänker vi då nytt, och då nyttjar vi då för en tjänst idag som heter Min förskrivning, som kan användas av alltså förskrivare, läkare och andra förskrivare då, och så kallade verksamhetschefer då, för att följa upp förskrivning och statistik runt förskrivning. Och den här tänker vi trycka in då så fort vi kan i Zambi också så att säga. Sen har vi också när det gäller, vi har inte så många webbapplikationer även om det kommer fler. Sen så har vi ett stort antal webbservicetjänster då, och där har vi, och det är det jag var inne på tidigare här. Det här har varit då en lång resa, både framförallt kanske på någon slags ledningsnivå hos oss då. Men nu har vi i alla fall dragit den här för vår nya styrelse. Ledningsgruppen fattade beslut för 6 veckor sedan tror jag. Och Gud hjälper oss, vi budgeterade också för det här förra veckan då. Så vi har budgetpengar för att anpassa de här webbservicetjänsterna så att säga, så att vi kan få upp dem på federativ grund helt enkelt. Och det kommer att ske nästa år då, det här projektet. Så det är en ganska stor sak, och det kommer ju att bli en stor grej för Zambi när vi dundrar in med våra tjänster då ut mot vård- och apoteksmarknaden då. Och vi kommer också att komplettera vår egen ansökan då i december, någon gång efter nästa vecka då. Och sen så har vi SLL:s Webcare, och det är den tänkta tjänsten nummer 2 som ska in i Zambi. Och de har påbörjat arbetet runt den då. Alltså dels det tekniska, där finns det ju ett projekt som man jobbar i, men även då tillitsgranskningsmässigt. Men man avvaktar då beställningsportalen att den ska gå först så att säga. Och jag tror att Björn kommer att prata om SITS och nämna det här sen då, men troligen i december kanske så skickar man in en ansökan från SITS till e-legitimationsnämnden då, om att bli utfärdare. Och sen så har vi, som ni vet, då en av huvudsakliga byggstenarna i det här är ju det här tillitsramverket som vi har. Och det har vi då, det vi har nu, det är väl ungefär 1 år gammalt då. Och sen så har vi tagit fram ett utkast till ett nytt tillitsramverk som förhoppningsvis tas av styrgruppen nästa vecka då. Och syftet med det här, det var ju egentligen att helt enkelt bara förenkla och korta ner dokumentet. Inte kravmängden, men dokumentet, och att göra det lite mer lättsmält då. Och sen så den andra viktiga delen, den viktigaste kanske, det var ju att harmoniera det med legitimationsnämndens då senaste version av deras tillitsramverk. Och i övrigt på ett tydligare sätt plocka ut och peka på så att säga e-legitimationsnämndens tillitsramverk för alla delar som handlar om utfärdandet då så att säga. Vi har ju samverkat väldigt mycket med dem totalt sett då under de här 2 åren kan man väl säga. Sen så har vi också för att på något sätt formalisera hanteringen runt, alltså vi är ju, vad ska vi säga, de huvudsakliga intressenterna sen start har ju varit
Inera och SKL i olika former kanske, och Apotekens Service då innan vi blev e-hälsomyndighet, och .se då. Och det är .se som är federationsoperatör, och nu har vi då ett utkast till en slags föreskrifter då som beskriver och reglerar då hur operatören ska agera inom de här olika rubrikområdena då. Och det hoppas vi också tas av styrgruppen nästa vecka då. Som jag sa, det är en identitets- och behörighetsfederation, och kring den här behörighetsdelen och hanteringen av de här behörighetsstyrande attributen och kvaliteten på dem är ju också avgörande då, så att säga. Och på något sätt, även om det på ett sätt har varit en ganska liten del i den totala hanteringen i Sambi och i Tillitsramverket, det är inte så många krav som hanterar det, så är det ju egentligen en otroligt viktig del. För i den andra delen så stöder vi oss ju på svensk e-legitimation och de kraven som finns där när det gäller utfärdandet och alltihop det där. Och här är det ju roligt så då att Inera har, precis som jag skrivit här, erbjudit sig att hålla i och ta taktpinnen i det här arbetet med, ska vi säga, samordningen av attributen då. Alltså här är ju tanken att vi långsiktigt tillsammans i den här samverkan i Sambi ska jobba för att standardisera attributen då. De behörighetsstyrande attributen. Vi har ju ganska mycket stök och bök och en snårskog när det gäller attributen idag i olika tjänster. Det är väldigt obra. Så att här tror vi att långsiktigt så, det tar ju ett tag att kravla sig över. Alltså vi har ju det vi har och måste jobba med det. Men på sikt så vill vi försöka standardisera då det här. Ja, jag vet inte riktigt hur många minuter som har gått, men garanterat inte 10 i alla fall. Jag har redan antytt det, och ni vet det ju redan också då, liksom att det är en viss vandring för att klara av de här tillitskraven egentligen då. Oavsett om det är så att vi i den här branschen är mer nervösa och stressade än vad man är i andra branscher. Men som Leif också pratade om det här med, alltså det kom från initiativet i alla fall i en del, det här med apotek och avreglering, så handlar det ju också, och så är det ju förstås, men det handlar ju också ändå om att uppnå de här faktiska kraven och den här regleringen som ändå finns med PUL och apoteksdatalag och patientdatalag och de speciella registerlagar som vi styrs av, så att säga. För vi vill ju ha det här med, alltså som jag skriver här då, tillit på riktigt, baserat på Sambis tillitsramverk, inte som vi har det idag, till exempel hos e-hälsomyndigheten där vi har en betydligt besvärligare form av tillit trots allt. Och skarpa tjänster väntar runt hörnet i 2015 då. Mm. Tackar. Tack Stefan. Tack.